fint. Jeg er ked af det. Ja. Det er så længe, sagde jeg. Vi prøvede der, men det var noget, vi byggede det. Og vi byggede det tv-trapperne, jo. Ja, vi har ret sandias, men... Ja, men det var jo næsten der om. Ja, det var næsten der om, ja. Skicka till barnbarn. Så önskar jag att jag har en bild på den där. Jag ska ju bara... Nej, det är ingen fara. Men den vill ändå inte titta hit, då ska vi se. Hävlar jag åka som här är det? Nej, jag vet inte om det var något kvar. Kan du resa där? Nej, det var han inte. Nej, det var han inte. Jag tyckte det var massor.